Man blir väldigt glad, tycker jag, av den här musiken, det fantastiska vädret, den här fantastiska platsen och av att se alla er människor här. Roligt att få vara i Almedalen igen och dessutom ett valår. Det är faktiskt så att politik är rätt kul. Idag till exempel så fick jag svara på frågan, om du var ett djur, vilket djur skulle du vilja vara då? Ja, inte en torsk i Östersjön i alla fall var min spontana tanke. Alltså jag har faktiskt ingen lust att stå här och vara någon domedagsprofet och måla upp diverse olika hotbilder och förskräckliga katastrofscenarier om hur hemskt allting kommer att bli i framtiden. För jag vill faktiskt mycket hellre prata om alla de möjligheter som finns att göra någonting bra. Och hur samhället skulle kunna se ut om vi orkade ta ansvar för miljön och för varandra, vi människor som lever tillsammans på den här planeten. Vi i Miljöpartiet skiljer ju ut oss, nämligen lite från de andra partierna, genom att vi envisas med det här med att ha visioner. Och dessutom så tycker vi att man ska tänka långsiktigt. Och det är inte alls alltid som det är särskilt populärt, ska jag säga. Och den här fiskepolitiken som jag nämnde lite som hastigast där i början, det är kanske ett av de allra tydligaste exemplen på där det faktiskt skulle göra jättestor skillnad om man drev en långsiktig politik istället för en kortsiktig. Jag tänker, om det fanns ordentligt med torsk. Jag fick torsk en gång i veckan när jag gick i skolan och det var inte alltid så jätteroligt, men ändå, nu ska vi se möjligheter. Tänk om det fanns ordentligt med torsk så att det gick att fiska torsk inne i Stockholms skärgård för helt vanliga fritidsfiskare. Det skulle ju vara bra både för turismen och också naturligtvis för de fiskare som fiskar kommersiellt och lever på det här. Som blir allt färre och färre idag, men som istället skulle kunna bli fler. De är ju beroende av ofta då den här typen av fisk som torsk är för att få sin ekonomi att gå ihop. Det skulle krävas att man kanske avstod då kortsiktiga ekonomiska vinster i 2 år. För att man skulle då kunna få ännu bättre ekonomiska vinster under en massa lång tid av år framöver. Tänk vilka möjligheter som det finns som vi inte tar vara på. Tänk hur smart det är att ta hand om naturresurserna. Det är ju ekonomiskt ansvarsfullt och det är miljömässigt ansvarsfullt. Jag säger det är dags för lite mer långsiktighet i politiken. Om man tittar utanför Afrikas kust så fiskar europeiska fiskare upp den fisk som lokalbefolkningen där skulle behöva för att klara sin försörjning. Och jag vill säga också att det är dags att EU använder sin makt för att rätta till fiskbestånden här i närheten istället för att fiska upp andras fisk när våran egen har tagit slut. I den här valrörelsen framöver så kommer mycket av diskussionen att handla om Sverige. Det finns en tendens i den politiska debatten att liksom förtränga att det finns en hel del människor utanför Sverige också. Utlänningar som vi kallar dem. De är ganska många. Miljöpartiet har försökt att ta en del av ansvaret för de människor som har det sämst ställt i andra länder på den här jorden genom att vi har sett till att höja svenskt bistånd till 1% av bruttonationalinkomsten. Faktum är att biståndet har aldrig varit högre än i år. Och det ska vi vara stolta över. Tänk vilka möjligheter det finns att göra någonting bra för andra människor genom att helt enkelt bara rikta blickarna lite längre bort, lite utanför landets gränser. Det som vi gör här i Sverige, det har ju betydelse för människor i andra länder. Och det som händer där har betydelse för oss. Och just nu så riktas världens blickar mot Palestina. Den israeliska militären har bombat sönder elanläggningar, man har förstört byggnader och man har till och med kidnappat ministrar. Och den humanitära situationen för det palestinska folket blir värre för varje dag när de har varken el, mat, vatten eller tak över huvudet. Amnesty kallar det här agerandet rätteligen för krigsförbrytelser.
Israel ägnar sig åt ett kollektivt bestraffande som inte jag tycker man ska acceptera. FN skulle kunna gripa in och ta tag i situationen. Jag menar att det är dags för FN att agera för att få stopp på striderna, för att skydda människoliv och för palestiniernas rätt till mat, vatten och bostäder. Och om man riktar blicken utanför vårt eget lands gränser så ser man också att klimatfrågan, det är en av vår tids allra största solidaritetsfrågor. Det är ofta de allra fattigaste som drabbas hårdast när klimatförändringarna kommer. Och jag är teknikoptimist. Jag är optimist i största allmänhet. Jag är teknikoptimist och jag tror att de systemförändringar som man också behöver göra, att de kommer att vara bra. Jag tror att det är fullt möjligt att bromsa klimatförändringarna. För tänk om vi tillsammans börjar planera samhället så att vi inte behöver använda bilen till exempel så mycket som vi gör idag för att transportera oss. Om kollektivtrafiken blir mycket bättre, att den blir bekvämare och billigare. Och om vi byggde husen så att de använder betydligt mindre energi för uppvärmning. Om vi satsar på att ta fram miljödrivmedel till bilar som vi kan tillverka själva här i Sverige av skogsråvara, av hushållssopor eller av biomassa från jordbruket. Om de här långa transporterna som idag sker med långtradare med stora säkerhetsproblem som följd ute på våra vägar, de kunde köras på järnvägen istället. Det är knappast några omöjliga förändringar att göra om vi vill. Jag vill säga det att jag tycker inte ni ska vara rädda för att rädda framtiden. Det går att kombinera ett tryggare och mer ekonomiskt samhälle med att bromsa klimatförändringarna. Och det är vad vi måste göra. Idag har vi presenterat ett helt nytt politiskt förslag. Vi har presenterat ett förslag som går ut på att man ska stödja föräldrar att få mer tid att vara med sina barn när barnen är riktigt små. Idag finns en lag som säger att man har rätt att gå ner i arbetstid till 75% när man har små barn. Det vi vill göra är att man ska ge också en viss ekonomisk ersättning för den som väljer att gå ner till 75% eller mindre när barnen är upp till 3 år. Och jag tycker att det här är, alltså vi har barnen som den första punkten i vårt valmanifest, för att vi ser att barnens röst hörs alldeles för sällan i politiken. Och därför så måste man se till att barnen är i centrum när man fattar politiska beslut, så att de tar just den hänsyn till barnen som barnen är värda. Det är barnen som växer upp idag som är våran framtid. Och vi vet att många småbarnsföräldrar idag känner att man har svårt att få tiden att räcka till. Både till att jobba heltid och till att vara så mycket med barnen som man vill. Så att vi skulle vilja ge ett ekonomiskt tillskott på 1000 kronor i månaden för den som jobbar 75% eller mindre upp till barnen är 3 år. Och det här skulle ge ett ekonomiskt utrymme. Dels så skulle det vara ett stöd till de ofta kvinnor som redan idag väljer att jobba deltid. Men det skulle också ge ett ekonomiskt utrymme för många av de som idag inte känner att de har råd att ta den här möjligheten att gå ner i arbetstid och vara med barnen. Det här skulle kosta 2,5 miljarder kronor. Och det tycker vi är väl värt pengarna för att ge föräldrar och barn mer tid med varandra. Det är en tydlig skiljelinje i politiken. Andra partier vill att det här växande välståndet som alla vi som jobbar här i Sverige bidrar på ett eller annat sätt till att det ska växa. Att det helt ska gå till att öka den materiella välfärden och ge ekonomiskt utrymme för kanske framförallt de som redan har pengar att skaffa ännu fler och ännu dyrare prylar. Medan vi i Miljöpartiet, vi vill använda samhällets växande välstånd dels till att utjämna orättvisorna mellan de som har och de som inte har, men också till att ge människor mer tid att vara aktiva och kreativa varelser och få mer tid att ta hand om och vara tillsammans med varandra. Det är något som saknas i Sverige idag.
Och Miljöpartiet står här för den förändring som är nödvändig att genomföra och som kan innebära fantastiska möjligheter för oss alla. När man är på Gotland så är det ju svårt att undvika att prata om Östersjön. Och är man dessutom miljöpartist och har jobbat med havsmiljöfrågor under lång tid så är det ju ännu svårare att låta bli. Det är ett fantastiskt hav, Östersjön. Man kan bada, man kan fiska, man kan åka båt och det är en livsmiljö för mängder av fiskar, fåglar, sälar, andra djur och växter. Och det skulle kunna bli så mycket bättre. Tänk om vi kunde slippa vara oroliga varje sommar för de här giftiga algeblomningarna. Då skulle ju turistnäringen här på Gotland blomstra ännu mer och även på många andra ställen runt omkring i landet. Och det är ju möjligt att göra. Naturligtvis är det möjligt. Vi kan minska utsläppen till Östersjön. Vi har redan sett det när vi har satsat på reningsverk för att minska utsläppen. Det är dags att fortsätta det. Vi behöver ställa om jordbruket. Ett ekologiskt kretsloppsjordbruk ger mindre övergödning i Östersjön och har dessutom en massa andra positiva effekter med ett vackrare landskap och större biologisk mångfald. Man kan bygga fler våtmarker. Man kan samarbeta bättre med de länder som finns runt omkring Östersjön. Och vi kan lära oss av varandra och göra saker tillsammans samtidigt som vi här i Sverige gör vad vi kan. Det finns så enormt mycket mer man skulle kunna göra, men det görs inte idag. Och ändå är det så att de andra politiska partierna, de säger att Östersjön är en av deras mest prioriterade miljöfrågor inför valet. Och min utmaning, nu riktar jag en utmaning till de partiledare som inte är här och som ännu inte har talat från den här talarstolen. Berätta för de som lyssnar vad ni är beredda att göra för att rädda Östersjön. Är ni med på en omställning av jordbruket? Är ni med på att satsa mer på våtmarker, att minska trafikens kväveutsläpp, stoppa torskfisket, satsa mer pengar på att lösa Östersjöproblemet tillsammans med de andra Östersjöländerna runt omkring? Eller är det så att det här med prioriterad miljöfråga betyder ungefär samma sak som det är någonting vi kanske gör om vi skulle få lite tid och pengar över efter att vi har gjort våra stora skattesänkningar? Tyvärr är det så att andra partier pratar om miljön, i alla fall någon enstaka gång ibland. Det är vi i Miljöpartiet de gröna som ser till att det händer någonting. Det är verkligen kul att se att det är så många människor här i Almedalen idag. Och jag tror att i alla fall de som inte bara har kommit för reggae-musiken också är intresserade av Miljöpartiet. Och vi märker faktiskt det att det är ett ökat intresse för Miljöpartiet just nu. Det kanske är så att det sprids en känsla av att det behövs just någon i dagens stressade samhälle som orkar tänka på framtiden och på miljön och som orkar kämpa för det som är verklig livskvalitet istället för bara mera prylar till de som redan har. Och som på allvar tror att det är möjligt att vinna kampen för en rättvis värld. Vi i Miljöpartiet, vi är ingen trött plakatvänster. Vi är inga falska socialliberaler. Vi gröna är politikens optimistkonsulter. Vi vill vara en motkraft till de uppgivna och till de kortsynta. För visionerna om ett bättre samhälle är levande för oss i den gröna politiken. Och jag vill påminna om den gångna mandatperioden. Vem trodde för 4 år sedan att miljöbilar skulle bli så populärt? Och vem trodde att vi skulle ha trängselskatt i Stockholm, att folk dessutom skulle gilla den? Vem vågade tro att friåret skulle visa sig vara en av de bästa arbetsmarknadspolitiska åtgärderna som får in flest människor i nya jobb? Och vem trodde att 20 000 gömda flyktingar skulle få stanna i Sverige? Det finns fantastiska möjligheter att göra någonting bra. Politik är en del av det. Vi i Miljöpartiet tror
på framtiden. Och vi tror att de förändringar som vi vill genomföra just innebär att människor kommer att må bättre, att samhället kommer att må bättre. Och att om man tar ansvar för varandra och för miljön så kommer också företag att blomstra på ett annat sätt än vad de gör idag. Vi tänker fortsätta att arbeta för miljön och för solidaritet med människor som är utsatta både i världen och i Sverige. Rösta långsiktigt i höst. Rösta på Miljöpartiet de gröna. Tack. Billerud Boys, det vet ni, det finns ju både i Skärblacka och Kalix. En Billeruds fabrik där. Det är så Kalle Ba, de har nyss kommit ut med en skiva. Och jag åker runt om i Sverige och pratar kulturpolitik. Jag har gjort rätt mycket under början på den här valrörelsen. Och man kan göra kulturpolitik på väldigt många olika sätt. Och ett sätt har faktiskt varit att vi har bidragit lite grann för att den här fantastiska reggae-skivan har kommit ut. Och det är genom att en av grabbarna i det här gänget har fått ett friår naturligtvis. Och då lyckats producera den här nya skivan. Det är fränt. Det är härligt med så vansinnigt mycket människor som är intresserade av politik. Jag fattar inte riktigt vad en del gnäller på när de säger att det är inget häftigt med Almedalen. Det är ju kul. Tänk om vi kunde ha mera av den här typen av happening och engagemang för politik. Jag skulle gärna vilja ha lika många politikfestivaler som rockfestivaler faktiskt. Jag kommer att tänka på demokratins urvagga i gamla Aten där de som fick rösta möttes på stadens torg. Så här. Vet ni att det faktiskt än idag samlas människor i en del städer i Schweiz för att avgöra de stora frågorna i den egna stan? Det är väl fränt. De som röstar ja går ut till vänster, de som röstar nej går till höger. Så funkar det faktiskt. Och jag tror att det är så att om man får makt så är man också beredd att ta ansvar. Människor som får mer att säga till om växer. Och därför vill vi också komplettera den representativa demokratin med mer av direkt demokrati så människor får vara med och rösta och påverka mer än var fjärde gång på partier och indirekt påverka så. Gärna med modern teknik. Särskilt skulle jag vilja ha det ute i kommunerna där lokala frågor, nära frågor avgörs och vi vill göra så att även vanliga människor ska kunna få till beslutande folkomröstningar runt om i Sverige. Demokratins spelregler, själva grunden för det här systemet som vi har byggt upp bör alltid avgöras av medborgarna. Det är inte rimligt att politikerna långt där borta ska kunna mixtra och ändra på eget bevåg. Och nu sitter en grundlag som jag till exempel är med i och de andra partierna och ledamöter också arbetar fram en ny utredning så att säga, som arbetar fram en ny grundlag i Sverige. Och när den är färdig så borde det, tycker jag, vara självklart att den lämnas över till medborgarna i en folkomröstning. Ska vi ha en ny annorlunda grundlag så ska det vara någonting som är förankrat ute i landet och som har betydelse. Och det är också därför som vi vill ha en folkomröstning om EUs nya grundlag. Om den kommer upp i frysboxen igen, vilket jag hoppas den inte gör. Spelreglerna för demokratin och samhällets grunder kan inte avgöras av politikerna själva. Det är hela folkets självklara rätt att påverka den typen av frågor. Politikens förutsättningar kan annars ändras ganska snabbt. För bara ett år sedan så gick det bra att rida på missnöjet med till exempel den höga arbetslösheten. Och det tedde sig för borgarna ganska rimligt att formulera en krispolitik som byggde på att de som är sjuka och arbetslösa måste få det ännu sämre för att liksom ta sig i kragen och skaffa sig ett jobb fast det inte fanns något. Men idag så vet ni allihopa att den tiden börjar gå förbi.
ekonomin blir allt starkare, Sverige går bra och företagen tjänar pengar, investerar, nyanställer mer än på många, många år. De borgerliga har däremot fastnat i en politik som handlar mer om bitterhet och elände. De har valt att exploatera varje möjligt missnöje och det tycker jag är tråkigt. I år startas mer än 40 000 nya företag. Man kan vara företagare av många olika skäl, men naturligtvis så är det roligare och går lättare när man får göra affärer och det går att tjäna pengar. Så är det faktiskt i Sverige idag. Det betyder inte att allt är frid och fröjd, långt därifrån. Vi behöver mycket mindre av krångel i regelverken och byråkrati. Vi behöver också bättre regler för att fler ska våga satsa på företagande utan att genast kastas ut från till exempel alla trygghetssystem. Man måste våga hoppa bungee jump och veta att man inte slår huvudet i marken på första gången. Det finns gott om viktiga saker som måste förändras. Men jag tror inte att det idag går att vinna val på att klämma åt dem som redan ligger ner. Sverige är faktiskt inte i kris. Sverige går bättre än de flesta andra jämförbara länder i Europa och världen. Arbetslösheten minskar varje vecka och nu frågar företagen och kommunerna efter ungdomar igen. Inom flera branscher börjar man redan få svårare att rekrytera. Vi har från de gröna sida medverkat till ett långsiktigt sund samhällsekonomi på flera sätt. Den gröna omställningen som vi har inlett har redan gett stora fördelar för svensk industri. Vi är stolta över politiska beslut som har gjort att både Volvo och Saab idag satsar på miljöbilar. Bakom ligger förhandlingssegrar från Miljöpartiet om att sänka tjänstebilsbeskattningen för miljöbilar, att skattebefria biobränslen, gratis parkering för miljöbilar i storstäderna, fri passage för miljöbilar i Stockholms trängselavgiftsförsök och lagstiftning som garanterar att de nya bränslena finns i snart sagt varenda kommun i Sverige redan nu. Det här har varit en långsiktig medveten strategi för förändring och resultatet är en försäljningssuccé som gynnat svensk bilindustri. Så kan vi gå igenom fler områden och branscher. Inget annat land i Europa ligger så långt framme med ny miljöteknik och det bästa för Sverige är därför att vi i höst får grönt ljus för att fortsätta ställa om och skapa nya framtidsjobb de kommande 4 åren. Det här är bara början. Det här exemplet visar också på en annan viktig sak. Det är bra att fler lär sig prata väl om miljön som vi till exempel har hört de senaste dagarna här. Det är jättebra. Men det leder ingenstans om vi inte också vågar och orkar driva igenom åtgärder och förslag till förändringar. Och det är alltid där det blir problem. Prat är bra, men åtgärder och handling väger så mycket tyngre. Nu när det också går bra för Sverige så gäller det att se framåt. Att våga vara steget före. En mer långsiktig och strategisk tänk för förändring än den akuta krispolitiken som borgarna står för är nödvändig. Svenska företags konkurrenskraft handlar om kunskap och att ta fram ny teknik för ett mer hållbart samhälle. Om vi till exempel avvecklar oljeberoendet nu, innan oljan blir så dyr så att ingen har råd med den, så kommer det att ge en betydligt mer tillbaka i form av både kunskap, jobb och framtidstro. Vi visade i en rapport för några veckor sedan att en fortsatt satsning på grön omställning kan ge 185 000 nya jobb de närmaste 10-15 åren. Dessutom vinner vi fördelarna med att vi blir ett mindre sårbart samhälle. Hela vårt transportsystem faller inte med en ny kris i Mellanöstern. Vi visar också att det går att ta ansvar för de globala miljöproblemen. Det finns de som tror att det här har ingen betydelse. Marknaden löser själv alla problem. Men marknaden, den är bra, men den kan bara sätta sitt pris utifrån de som har pengar och råd att betala idag.
De fattiga i världen räknas inte på marknaden. Våra barn och barnbarn finns inte heller på den marknad som rovgirigt fiskar ut världshaven eller eldar upp de ändliga råvarorna som olja och kol. Om våra barnbarn hade fått vara med så hade priset på oljan varit mångdubbelt högre än idag, tro mig. Det är dina barn som kommer att få betala för den rovdrift som vi ser just nu. Tycker du verkligen att det är riktigt? De som växer upp vid Östersjöns stränder idag får betala för sina föräldrars skuld med döda bottnar och algblomning. De som föds nu får kanske se hur isarna på polerna smälter, hur jordens bästa åkrar hamnar under havsytan och hur stormar och orkaner blir allt värre medan hundratals miljoner människor är på flykt. Jag vill att mina barn och deras barn ska kunna bada på sommaren och leva ett drägligt liv. Om du älskar dina barn så bör du ta miljöproblemen på allvar. Maria har rätt, vi har enorma möjligheter. Runt om i världen diskuteras nu hur man ska komma ifrån beroendet av olja, gas och kol. Sverige har både skog och vattenkraft. Vi har dessutom gott om kanonlägen för vindkraft. Vet ni, det finns fortfarande de som tror att vindkraft är någon löjlig, olönsam dröm för flummiga gröna vågare. Inget kan vara mer fel än så. Visste ni att i år investeras det mer än 1000 miljarder kronor i vindkraft runt om i världen? 1000 miljarder kronor. Det finns de som snackar om kärnkraft. Och jag vet att det byggs ett kärnkraftverk i Finland. Men jämför det med de här investeringarna så är det ju löjligt. Vindkraften är idag en jätteindustri som fortsätter att växa. Och redan nu arbetar 200 000 människor inom den här industrin. Det finns de som säger att den gröna politiken, den är väl i och för sig bra. Men sossarna då? Med alla sina affärer. Hur kan ni samarbeta med de här trötta betonghäckarna? Socialdemokraterna, de kanske är trötta. Det är möjligt. Men vi är inte det. Vi har just börjat och vi är hungriga och har mycket kvar att göra. Samarbetet mellan Socialdemokratin och Miljöpartiet är visserligen ett samarbete mellan omaka par. Det nya och moderna möter det gamla. Ungdom möter erfarenhet. Den nödvändiga förändring som ligger i en grön omställning till ett hållbart samhälle och respekt för individen och ett mer frihetligt tänkesätt möter välfärdssamhällets ingenjörer och kollektivister. Det blir en del kollisioner, det får man ju erkänna. Men till skillnad från de borgerliga så tror vi båda på politikens möjligheter att skapa ett bättre samhälle. Och det är ändå en bra grund att samarbeta på. Det finns också en annan grupp som talar om att det inte spelar någon roll ändå vem som vinner. Det har ni hört förut, va? I de här valen. Alla har ju ändå blivit så lika varandra. Politiska partier är idag nästan identiska. Kanske har du hört det också. Cynismen vinner terräng. Tror de inte. Politiken lever. Det finns något att kämpa för och kampen pågår varje dag. Att högern i Sverige tvingas till en makeover i riktning mot anständighet är egentligen ett bra betyg till svenska folket, inte ett problem. Det går inte att vinna val i det här landet på en politik som handlar om bara skattesänkningar och att rasera välfärden. Men skillnaderna mellan de olika partierna är fortfarande väldigt stora. Din röst kan ha enorm, ja den kan faktiskt ha livsavgörande betydelse för väldigt många människor. Jag ska ge några exempel. Om vi hade haft en borgerlig regering de senaste 4 åren. Så hade vi kanske varit i krig nu. Folkpartiet ville för 4 år sedan att vi skulle vara med
inte bara i NATO utan också gå med i USAs krig i Irak. Moderaterna mumlade lite instämmande så där försiktigt. Bara tanken skrämmer idag. Om vi hade varit i krig nu. Om inte vi gröna genom en i mångas ögon orimlig envishet och kamp lyckats få med oss sossarna, så hade ännu idag 20 000 ungar, föräldrar, familjer och enskilda i Sverige levt gömda under jord i källare och skrymslen. Istället för att kunna leva ett värdigt liv i frihet. Det har betydelse med politiken. Hundratusentals människor i den fattiga delen av världen har de senaste åren fått möjlighet till ett bättre liv. Tack vare att vi har slagits för en anständig biståndspolitik. I år har vi äntligen lyckats nå tillbaka till 1%-målet. Och klimatfrågan är vår tids ödesfråga. När borgerligheten inte ens förstår att prioritera den, så är de inte värda att tas på allvar och har heller ingenting i framtiden att göra. Det finns en kamp för livet som pågår varje dag. En kamp mot dumheten och den kortsiktiga egennyttan. Och det är den kampen även du måste ta ställning till. Att försöka smita ifrån är också ett val. De fegas val. Att låtsas att det inte spelar någon roll. Cynikern säger att alla bara slåss för sitt och sina egna förmåner. Tror de inte. Det är inte sant. Det finns saker värda att slåss för, och det finns också de som är beredda att kämpa. Verkligheten visar att även ett litet parti kan ha stor betydelse om vi visar på engagemang och kunskap. Det är bara ett litet fåtal av alla tusentals politiker runt om i Sverige som överhuvudtaget får betalt för alla möten och allt slit. Vi i de gröna är definitivt inga änglar. Vi är inte bättre än några andra. Men vi har en sak gemensamt. Att vi älskar livet och vi vill kunna se våra barn i ögonen om 20 år. Lyssna inte på cynikerna. Lyssna på ditt eget hjärta. Politiken lever och är nödvändig, och det är du och jag som avgör. Tack för en härlig kväll i Almedalen, alla snälla människor.